Varning. I följande video finns en viss del skrik och högre ljud. Det är extremt rekommenderat att du sänker ljudet. Enjoy. Tjena man, Simma och välkomna till lite mer One in the Chamber. Och ja, det går ut så här att man börjar med ett svärd och en pilbåge. Så ska man försöka döda de andra, man one-shotar med pilbågen. Och ja, ni får se nu helt enkelt. Så gör man, så får man en ny pil. Missar man pilen har man ingen pil, då måste man använda svärdet. Men som får mest kills vinner, så... Jag är ganska sent nu, så jag är ledsen om jag låter trött och så. Och jag är även ganska tyst för att, ja, det är sent. Okej, han ser mig. Fick han. Bra. Så till höger ser ni statsen. Oh. Och jag beklagar verkligen att det inte kom ut en MC-PVP igår. Men jag har lånat i 2 dagar, så det är därför... Oj, jag har inte haft tid att spela in. Så ja, jag hoppas det är okej. Och jag sa att jag hade tänkt att spela in en HG idag. Jag har försökt spela in en jävla massa saker. Så jag har försökt spela in HG Survival Games. Men jag har aldrig fått ett bra gameplay till det. De har alltid blivit typ 3 minuter och så. Och sen orkar jag inte mer, så jag kör det här. Oj, K. Eller vad säger jag, inte KS som han tog mig. Oj, fasen också. Var inte bra. Nej. Va? Nej, nej. Nu blir jag arg. Okej, jag fick en bra. Fick en, va? Nej. Hosta inte på Ikea nu igen. Nej. Sista livet. Okej, okay, YOLO. Så vi får se hur många games jag kör. Jag kör några stycken. Yes! Nej! Ja. Vi ses i nästa game. Okej, okay, då är det en ny nu. Och det är Aethum, en annan bana. Så om ni vill ha mer One in Chamber, kom ihåg att gilla videon nu innan ni glömmer det. Så blir det mer One in Chamber i nästa video. Så lovar att jag ska inte spela in på kvällen, men ja, som sagt har jag inte haft tid. Aj, för fan. Nu blir jag arg. Alltså! Nej, den här banan gillar jag inte. Okej, nu är jag klar. Nej. Alltså shit. Så missar man. Två pilar. Yes. Det är bra, två pilar. För missar man en så tror de att man inte har fler. Nej. Nej. Fy fan. Alltså. Fan vad fegigt. Jag ska fan testa att göra det. Kör nästa, då gör jag så. Nu jäklar så ska jag göra det alltså. Ska stå vid någon spawn och bara spawntrappa dem. Fy fan vad dålig stil. Nej. Nu ska ni få se på bilar. Här börjar någon spawna då. Har de där. Står jag här. Pilen redo. Dö. Kom igen och dö. Dö då. Nu, du vet att jag vill att ni ska dö. Nej, det verkar inte som det fungerar för mig.
Varför funkar det inte när jag gör det för? Vad är det för stil? Nej. Alltså. Alltså så dör han. Kan inte dö när jag ska dö den. Nej. Alltså shit. Alltså. Jag har inte en enda kill. Nej. Jävlar. Yes. Härligt. Yes. Nej. Nu skiter jag någon snart. På riktigt alltså. Nej. Listen. Nej. Ja, återigen, jag är hemskt ledsen att det blev en så sen video, men det är väl bättre än inga video, eller vad säger ni? Men gillar ni videon? Gilla videon. Nej. Nej. Misen bygger. Vad är det här för skit? Det här skitspel. Okej, nu kör vi sista gamet här. Går det skit? Så skiter jag i det här. Ha. Nej, nu kör vi. Hej. Lilla girl. Fa. Okej. Nej! Vad är detta för skit? Okej, bra, jag fick 2 kills. Ha, känn dig spawnkillad. Du också. Jävlar. Kolla. Nej! Han fick mitt place. Jag ska dit igen, fy fan. Så OP. Nej. Okej, det här går ju fast bra. Satan, kan det gå bra på One in the Chamber? Någonting är konstigt. Jag fick 2 pilar till och med. Halvt HP. Okej, jäklar, jag har 13 kills. Jäklar. Det går ju faktiskt bra ju. Shit. Alltså herregud, jag fattar inte det. Nej, där tog det slut. Men det, jag ska inte låta mig sänkas av det. Utan nu fortsätter vi. Ja, jag kan offra ett liv. Okej, nu jäklar. Hej. Nej. Nej! Okej, nu vinner jag. Sista livet. Får vi se. Vi campar extremt. Nej, så kan jag inte komma upp. Kom då. Kom åt mig. 45 sekunder.
Jag kan faktiskt vinna det här. Sista gamet så vinner jag. Kanske. Eller? 5 liv och cookie for us. Ja, det är bra, det är han som har 5 liv. Där är han ju. Yes. Så ja. Så ska det se ut alltså. Kan jag offra mig? Är det han cookie? Cookie-grejen. Jag gillar cookies. Yes. Vi börjar faktiskt få in taktiken lite så. Om ni vill ha mer One in the Chamber, gilla videon. Och så. Ah, jag vann. Yay. Så, tack så mycket för att ni tittade. Och nu känner jag mig väldigt på, väldigt, väldigt bra humör för att jag fick liksom en One in the Chamber win. Så, ja. Tack så mycket för att ni tittade. Gilla videon, gilla videon. Och hallå.